Sveriges nya regering med totalt 24 ministrar är officiellt presenterad. Media sätter statsrådens bakgrund under lupp och gamla konstigheter kommer upp till ytan. En av dem som fått möta sitt förflutna idag är socialdemokraten Kristina Persson, som i SVT:s program Striptease på 90-talet berättade att hon hade haft flera tidigare liv. Det är en slags väldigt tydliga levande drömmar i vaktillstånd. Man fullständigt vaknar precis vad som händer. Och samtidigt så rullas det upp som en film inom dig. Ett händelseförlopp. Där du är en av de personerna i händelseförloppet. SVT granskade ett arbetsmarknadsprojekt som Persson initierat som landshövding i Jämtland. I projektet fanns inslag av nyandlighet, New Age, och Persson berättar om sin egen erfarenhet av det. Jag fick väldigt, väldigt starka minnen av nyandlighet. Det var allt ifrån att vara bli ihjälslagen på 1300-talet som 19-åring. Till att vara fattig, folkbar hustru i vad jag upplevde som Finland på 1800-talet. Man var jag på 1900-talet också. Så jag fick väldigt, väldigt tydliga associationer till Raoul Wallenberg i den där drömmen. Men det var naturligtvis inte Raoul Wallenberg. Dessutom så dog han efter att jag var född. Men att det möjligen var någon som hade en beröring med honom. Men att det fanns en... Raoul Wallenberg var tydlig. Mitt medvetande under den drömmen. Det här var ju som ett sånt där striptease-program, den här testdrivande journalistiken när man hittar på en sanning. Och sen så skapar man ett program som ska bevisa att det är på det sättet. Det där hade absolut ingenting med verkligheten att göra. Hur var verkligheten? Alltså verkligheten var ju den att jag blev lurad. Reporten sa att det här var ett program om ett nytt sätt att bedriva utvecklingsarbete på och att det här var, gjorde hon eller de för Rapport eller Aktuellt. Det var ju en fantastisk möjlighet för en landshövding att få presentera sitt läns utvecklingsarbete i Rapport och Aktuellt. Det var otroligt bra. Så att jag ställde upp och sen visade det sig att det var inte det. Det var Striptease. Och det var ju då, ja, vi blev lurade. Det var inte bara jag som blev lurad, det var många andra som blev lurade också. Sen klippte de ihop, alltså bilder från folk som sysslade med New Age eller såna här pendler och allt möjligt annat som hade inte ett smack med mig att göra. Det klipptes ihop med korta intervjuer med mig då och skapade ett intryck hos tittaren att jag var inblandad i detta. Det var otroligt fräckt.